Det är dags för din sista intervju. Hur känns det? Ja, det känns... det är vemodigt på många sätt. Alltså det har varit såklart många känslor sen slutsignalen gick här för snart 2 veckor sedan. Ja, många tankar. Jag har varit ledsen, jag har varit arg, jag har varit frustrerad, jag har varit tom. Och det har ju med såklart att matchen blev som den blev. Att vi inte spelade tillräckligt bra. Och att liksom man inte har någon chans till revansch. Det är mycket tankar just nu, är det ju på många sätt. Det var många som hoppades med det slutet att du kanske skulle köra ett år till. Ja, jag tror att jag slutar spelar ingen roll. Har ingenting med resultatet att göra. Jag vet att jag är så bekväm i mitt beslut. Det har varit en process såklart i mitt huvud under lång tid och jag var redo. Jag har känt mig redo ett tag och visste om att det här blir det sista. Det är klart att får man välja så vill man ju vinna, såklart. Men ja, nej, jag slutar. Om vi backar bandet lite, hur var din uppväxt? Äntligen fick jag frågan om min uppväxt. Vad fint. Jag tror att det var ju så länge sedan. Men det var bra. Jag har hållit på med idrott. Okej, om vi backar bandet fast inte lika långt. Kommer du ihåg vilka förväntningar du hade när det kom till Storvreta? Mina förväntningar när jag kom till Storvreta första året var egentligen att försöka ta en plats. Ta en tröja. Jag visste ju såklart att jag var duktig, men hur duktig jag hade ingen aning. Jag hade aldrig varit på den höga nivån tidigare. Jag hade som mål att få spela så mycket som möjligt. Och jag fick en bra start. Kände mig liksom omhändertagen direkt. Spelare som var glada att vi var där, att jag var där. Och, har mått bra sen dag ett verkligen. Så det var lätt att prestera. Fanns det något tillfälle där du kände liksom att oj, det här kan verkligen bli någonting? Jag kände väl egentligen ganska snabbt att vi var bra. Sen hade jag aldrig varit på den nivån. Men när jag kom hit så värvade vi hit Mika Konen samtidigt. Johan Andersson kom samtidigt. Vi hade Jesper Bergen, vi hade Johannes Gustafsson. Alltså jag visste att vi hade ett bra lag. Hur bra? Svårt att säga eftersom jag inte hade varit och tävlat på den nivån tidigare. Jag förstod ju direkt att vi kommer med att konkurrera och det var vi direkt. Vi mötte mitt första år mötte vi ett väldigt bra AIK. Åkte ut i en tajt kvartsfinalserie. Visserligen med 3-1 i matcher, de var bättre. Men jag förstod att vi var bra direkt. Sen har vi byggt på det där. Och det tog ju några år innan riktiga vinnarmentaliteten och kulturen kom fram. Men sen dess har det varit helt fantastiskt. Det har ju nu kommit in en del nya spelare i Storvreta. Vad är viktigt för en ny spelare att ta med sig in i laget tycker du? Måste med sig hit när man kommer hit är att man måste vara nyfiken tror jag. Man kommer lära sig ganska snabbt hur träningskulturen är här. Man kommer med enkelhet kunna ta rygg på massa människor som vill driva verksamheten framåt. Det är nästan det är klart att jag har fått med om att vinna mycket saker med Storvreta, men det jag kanske är mest stolt över är vår kultur. Alltså hur vi har lyckats behålla den under så många år. Och, trots att vi har tappat gubbar på vägen så har vi hela tiden lyckats behålla den på något sätt. När man kommer hit till IF Arena eller UP eller vart vi nu än är så stämplar man in, man går till arbetet. Det är väldigt många killar som är duktiga på det och det kommer bland nya killarna för att lära sig snabbt. Få tävla på riktigt, hantera en bra miljö. Nu är det ju kort efter och så vidare, det är väldigt långt, men när du tänker tillbaka på din tid i Storvreta, din otroligt långa tid i Storvreta, vad tänker du på? Jag har väldigt svårt att summera min karriär just nu tycker jag, för att som jag varit inne på tidigare, man är fortfarande inne i sorgarbete på så många sätt. Jag är fortfarande liksom enormt ledsen och arg och besviken och så vidare för att vi inte vann. Men det är klart att jag förstår att det har gått bra. Alltså verkligen. Alltså, det har gått jättebra. Såklart över förväntan. Jag kommer ihåg att
när Mikael lämnade så hade han fått vinna 3 gånger och jag kommer att jag skämtade med någon, jag kommer inte ihåg vem det var, men att tänk om man fick lyfta den 3 gånger som lagkapten. Då lät det helt omöjligt. Få lyfta titeln 3 gånger. Det lyckades vi med. Vilket är liksom, ja, jag tror inte att det fanns. Det har gått bra, men den är inte maximerad. Jag kunde vunnit några gånger till och vi borde gjort det några gånger till. Det är ju såklart ont nu, men jag kommer ju kunna snart sen, inte snart, sen kommer jag kunna vara nöjd tror jag, på många sätt. När Storvreta supporters minns dig, vad skulle du gilla att de minns? Jag skulle vilja att supporterna minns mig som någon som alltid gav allt. Gärna att de såg att jag hade roligt, att jag kanske ibland hade ett leende på läpparna eller bjöd på någon rolig kommentar. För jag har verkligen haft roligt. Att spela för Storvreta har varit så jäkla roligt. Det har varit, ute efter min familj och mina barn så är det glädjen i livet för mig. Det har verkligen varit det. Jag har haft så jäkla kul. Jag hoppas att det har synts. Trots att jag var mest arg på domarna på slutet, men det har varit jäkligt roligt. Jag hoppas att de minns att jag alltid gav allt. Och för oss, för det här, för det vi är. Ett litet sidospår. Landslaget har jag också gått bra där. Vad tar du med dig därifrån? Från landslaget tar jag med mig ungefär samma sak, skulle jag säga. Och det jag kanske inte har nämnt är alla människor man har träffat. Både här och på landslagsnivå. Supportrar som har kommit fram och varit trevliga. Jag tror aldrig att jag har hört någon som varit liksom arg eller ledsen mot mig på något sätt. Det har alltid varit trevlig och trevliga människor att göra med. Idrotten, du får ju massa minnen. Alltså glädje, sorg. Men det är ju relationerna man kommer sakna mest, tror jag. Hur noga kommer du följa Storvreta nu? Jag kommer följa Storvreta. Ja, jag vet inte ens hur mycket. Alltså, jag kommer ju vara deras största supporter. Alltså, jag kommer se allt. Jag kommer tycka till om allting. Men jag kommer alltid skydda dem. Jag vet att de ger allt. För så är vi här. Och hur kommer din vardag se ut? Jag ska jobba mer. Jag ska vara med familjen mer. Jag ska sitta på läktaren mer. Och jag ska försöka träna. Jag märker redan hur mycket jag saknar att träna. Behovet av att träna finns där hela tiden. Mitt första steg efter, liksom, i det här, efter Sydsenior gick i Gävle och man var ledsen var att efter några dagar så var jag tvungen att börja jobba igen för jag pallade inte bara vara hemma. Sen märkte jag att jag behövde börja träna igen. Så jag tränar på som alltid. Jag tränar på som att jag skulle spela. Jag förberedde mig nästan som att det skulle vara för säsong. Alltså jag mår bra av det. Men jag ska ge tid till de där hemma mer. Men det låter som du skulle vara fysiskt redo för en comeback. Ja, absolut. Jag ska hålla mig i shape. Jag ska hålla mig fit. Men alla vet ju att springa i spår och de bitarna, hålla sig fräsch på gymmet och sen gå ner och spela innebandy med de här killarna, det är något helt annat. Det är lätt att sitta här uppe på läktaren eller på sociala medier och tycka att alla är värdelösa, men testa själv. Det är inte så jäkla lätt alltså.